en berättande text. Hur jag tar mig till mitt jobb. Del 1. Tema resa. Ordkunskap, text och frågor. Ordkunskap. Att ta sig till en plats. Att ta sig till betyder att man åker eller cyklar, promenerar, ta sig till, transportera sig till en plats. Ett extra jobb, det är när man jobbar mer. Jag kanske studerar och jag vill jobba extra. Jag kanske jobbar heltid men jag vill jobba mera. Studerar till. Jag studerar till lärare. Jag ska bli lärare. Ett äldreboende. Det är ett boende för gamla personer som behöver lite hjälp i vardagen. Ligger vid. Då är det något som är bredvid något annat. Till exempel, min sommarstuga ligger vid en sjö. Då är sjön bredvid sommarstugan. Havet, det är det stora vattnet mellan kontinenter. Till exempel Europa och Amerika. Där är hav, Atlanten. Varannan, då är det nummer 1 men inte 2, 3 men inte 4. Varannan. Att cykla, ja då åker man på en cykel. Vädret, det är om det är soligt eller regnigt eller snöigt, det är vädret. En bostad, ja det är där man bor. Kan vara lägenhet, kan vara villa, kan vara radhus till exempel. En väg, ja där bilarna kör är det en väg. Fin, det är något som är vackert. Solen, den ger oss värme och energi. Skiner, det är något som ger ljus. Vacker, fin och vacker är synonymer. Betyder att något är trevligt att titta på. En utsikt, det är när man ser något fint och vackert från en speciell plats. Sommar, vinter. Sol och värme, sommar. Kyla och snö, vinter. Bussen, den kan man transportera sig med. Regnar, då kommer det vatten från himlen. En hållplats, det är en plats där man står och väntar på bussen. Några, det är inte alla, inte ingen, men mittemellan. Några. Minuter. Det går 60 minuter på en timme. Innan. Det är samma som före eller tidigare. Framme. Det är när man är på den plats man har transporterat sig till.
Om jag åker bil från Eskilstuna till Stockholm och jag kommer till Stockholm till den platsen jag ska klockan 10, då är jag framme klockan 10. Jag är på platsen. Tillsammans, det är när man är med någon annan. Man är tillsammans, man är med varandra. Kollegor, det är de personerna man arbetar tillsammans med. Min väg till jobbet. Jag heter Isabelle. Nu ska jag berätta hur jag tar mig till mitt extrajobb. Jag studerar till lärare och jag jobbar extra. Mitt extrajobb är på äldreboendet Rosengården som ligger vid havet. Jag jobbar varannan helg, så det är perfekt för mig. På sommaren cyklar jag till jobbet. Jag gillar att cykla när vädret är bra. Ibland cyklar jag tillsammans med två av mina kollegor. Det tar cirka 30 minuter till mitt jobb från min bostad. Det är en fin väg att cykla till Rosengården. När solen skiner är det en vacker utsikt över havet. På vintern tar jag bussen till jobbet. Ibland tar jag också bussen när det regnar. Från min hållplats till Rosengårdens hållplats tar det bara 10 minuter med bussen. Sen måste jag promenera några minuter innan jag är framme. Men det är skönt med en liten promenad. Förstår du texten? Kan du svara på frågorna? Svara med hela meningar. 1. Vilka dagar brukar Isabelle jobba extra? 2. Vad utbildar sig Isabelle till? 3. Hur tar sig Isabelle till jobbet på sommaren? 4. Hur tar sig Isabelle till jobbet på vintern? 5. Hur lång tid tar det för Isabelle att cykla till sitt jobb? 6. Vad heter platsen som Isabelle jobbar på? 7. Hur länge måste Isabelle promenera från busshållplatsen till sitt jobb? Facit till frågorna kommer i filmen del 2, Tema skola.